det tål jag att påminna om att det, allt det som ni lyfter nu som positiva exempel, det hade ju inte skett om det inte var för er. Eller er och era organisationer. Om det inte hade varit för oss. Om det inte hade varit från civilsamhällets engagemang. Mm. Alltså den kraften man som statsråd och som minister, om man är engagerad i en fråga och brinner för en fråga, då kan man stå där och slå på Morgan Johanssons dörr. Mm. Jag förklarar att allt har någon konstigt. Ja, som exempel. Men när man då också har civilsamhällesorganisationer som skriver debattartiklar, som uppvaktar, då kan jag också hela tiden säga: titta Morgan, det är inte bara jag, det är också RFSL Ungdom. Och det kanske man inte, jag vet inte om ni alltid känner det när ni sitter där och skriver eller engagerar frivilliga och gör saker, men det har verkligen den effekten. Och så vet vi ju att hela vårt svenska samhälle är uppbyggt. Tack vare föreningsliv så är vi ju det Sverige vi är idag. Och det är också någonting att ta fasta på när vi nu har utmaningar framöver.